Här är den hydrauliska koden i hissen. Det här ser faktiskt ut som ekodisk i Åbo. Som bandet filmar. Jag har trott fel. Jag trodde dessa hissar byggde 98. Men det är fel, de är byggd 1993. Är de byggd? Det är runt 92-93, jag tror 93. Och 93 är den här byggd. En kone. Gud vad hoppigt den går. En kone. 89250. Den är 16 år, den här hissen. Stopp och kolla. Åh, jävlar. Nu ska jag trycka till stopp. Stopp och alarm som man inte får röra. Gud, vad läskigt. Jag bara trycka in stoppknappen, fy fan. Nu har jag fastnat. Det rör jag så här.